vänta på jag ska sätta upp anlägget till en gill så kan vi få ett litet intervju kan du titta om motorfestivalen idag ja, det är väldigt fint stilt och fredligt stilt och fredligt ja kan du lika alla bilarna och ja det är nog stort sett allt men det blir ju mycket bråk här då så det är spörsmål på hur det går men har du varit upp på dragracen och sett när det är spant och härjar Nej, jag har haft mycket gjort hemma. Jag har på mig och jobbat hemma med data och styrt på satt mig på rondan och kosat mig. Men nu är det för att komma dit på bara för att se igenom. Ja ja, men nu är det nog snart paraden så räknar med att du också ska se. Ja, vi ser för tid. Men jag har nog med ett band så jag kommer att gå. Oh ja, ska du spela ikväll? Nej, men jag ska rigga upp. Oh ja. Jag har hållit på med detta i många år, jag vet, så jag vet hur detta ska göra ofta. Ja, det tvilar jag ett sekund på. Men sån är det. Huskar du, då vi jobbade på Rumpa-festivalen i fjol? Ja, det gör jag. Huskar du hur många dagar vi hållit på att sätta upp? Ja, det var mycket arbete. Ja, det tog tre dagar. Det är väl kanske det längsta du har varit med på att rigga upp. Eller har du varit med på något längre? Nej, men det är det största anlägget jag har riggat upp. Någon sinne, tror jag. Det spelte kraftigt. Ja. Ja. Det var väldigt gøy. Nej, men det blir spännande att se vad som sker vidare ikväll. Ja, jag är inte säker på det, vad jag ska, men jag ska i alla fall shoppa av efter jag är färdig att ringa upp allt det där. Blir det en pils eller två också, kanske? Nej, det vet jag. Nej. Du får så. Ja, får så. Nej, men då får vi kosa dig då. Ja.